Hej där och välkommen till Göteborg och till Masthuggstorget. Idag så ska vi resa till alla skandinaviska länder, det vill säga från Sverige via Danmark och till Norge. Och vi ska göra det på under 12 timmar och vi ska använda färjan. Det är jag som är Fred Skronk. Välkommen till min YouTube-kanal och välkommen att följa med. Det är enkelt och går snabbt att gå från spårvagnshållplatsen vid Masthuggstorget till Stena Lines Danmarksterminal. Även om det ser lite risigt ut med alla byggställningar så är vi snart framme vid en bro som tar oss över motorvägen och efter det så är vi inne i själva terminalen. Här inne finns det gott om stora skärmar där du lätt checkar in till färjan. När du gjort det så är det i stort sett bara att ställa dig i kö för att gå ombord. Denna höstsöndag så ska Stena Lines färja Stena Danica avgå klockan 8:15 och cirka en halvtimme innan avgång så släpps vi passagerare ombord. Den här videon är inspelad i oktober 2023 och jag hade vid det laget ännu inte släppt några videos och var inte ens säker på vilket språk jag skulle använda. Så därför gjorde jag den här videon bara på engelska. Så vi får stå ut med hur jag pratar. Right then, good morning and welcome aboard this Stena Danica ferry bound for Frederikshavn in northern Denmark. This is a ferry actually that really brings back some childhood memories for me because being brought up here in the western part of Sweden, this was like every summer holiday for me going on the Stena Line ferries to Denmark. So it's going to be a real delight, I think. Hope to rediscover this ferry. Well, if you ever watched a YouTuber do some sort of ferry review, you know that they want to, just like me, go up on the deck and get that shot of the ferry leaving the docks. That's not going to happen here because even though the ferry leaves at 10 minutes past 9, I have a breakfast reservation already at 8:45, so before the ferry leaves the dock, so depart. So I'm going to head down to the buffet and check out the breakfast. Frukosten innehåller allt som en frukost ska innehålla. Det finns bröd och olika typer av pålägg. Här finns frukt och yoghurt och dessutom både laktosfria och veganska alternativ. Såklart så finns det också äggröra, korv och bacon. Dessutom så finns det lite stekta småpotatisar. Det blir ett par portioner av både varm och kall mat samtidigt som jag ser ut genom fönstret på hur fartyget lämnar hamn och sedan glider genom Göteborg och ut i skärgården. Och vidare på sin färd över havet. Stena Line and the crew, I wish you very welcome on board Stena Danica and this trip to Frederikshavn. The weather forecast is partly clouded, maybe some sunshine and northerly winds 4 to 6 meters per second. It will be a smooth crossing to Denmark. For your own safety, I recommend that you take part of the safety information following on monitors and in loudspeakers. And if you have further questions, contact any of the crew or guest service on deck 11. Finally, I would like to wish you a pleasant voyage together with us on Stena Danica. Thank you.
Right, that breakfast was great, good enough to rival any one of a hotel, I think. So now I'm pretty full, won't need any lunch, which is great, save some money so that I could spend more money in the border shop on board. Gotta check that out. There's a gaming area and gambling area as well, but I don't think I will throw any money into one of those one-armed bandits. When I was a kid, I was actually allowed to do that. I think it's 18-year-old limit now, but when I was 9, 10, I could throw pennies into that one. Nobody stopped me. Yeah, 90s, wild. So anyway, sea is getting a little bit choppy, not much, but you could definitely feel it. But sun is out. We are halfway through the voyage. So far having a great time. Ship is not too busy, about 200-300 people on board, I heard someone say, in the breakfast buffet room. So yeah, I mean, this ship can carry far more people than that. I would assume about 10 times that much, perhaps not, but so yeah, not too busy this Sunday morning, but I'm enjoying myself. I am in no hurry getting off. Which is great because yeah, we got half of the journey left, I think. Faktum är att Stena Danica kan ta ungefär 10 gånger fler passagerare än vad som är ombord denna resa. Enligt Wikipedia så kan det ta med 550 bilar och 2274 passagerare. Efter en snabbtur uppe på däck så gick jag ner mot det som Stena Line kallar för border shop. Här finns det en mängd storpack med godis, en del Lego och andra leksaker. Men såklart finns det också det som de flesta kommer hit för att köpa. Sprit. Här var det sprit. Eller andra alkoholhaltiga drycker för den delen. Om du vill slappna av på resan så finns det en salong med några vilstolar. På dörren så finns det en skylt som talar om att de kan vara bokade. Men eftersom att vi var en bit in på resan så kändes det inte som att jag skulle bli bortkörd. Så fram till så att vi började närma oss Fredrikshamn så slog jag mig ner och kollade lite nyhetsmorgon samtidigt som jag använde båtens wifi. Åtminstone tills jag fick täckning på dansk nät. Men efter en stund så började resan ändå närma sig sitt slut och återigen tog jag mig upp på däck för att se oss glida in i hamnen. Efter det så var det bara att ställa sig i kön för att gå i land. Inne i terminalen så stod det personal som kollade av att alla som gick av stod med på en lista med de som faktiskt skulle göra det. Du kan nämligen köpa en tur- och returbiljett där du inte kliver i land. Ungefär som att tura mellan Helsingborg och Helsingör. Är det förresten något folk faktiskt gör? I så fall kanske jag borde göra en video om det. Väl i land så är det bara att gå över den långa bron in mot själva Fredrikshamn. Now, welcome to Denmark and to Frederikshavn. Frederiks Harbour, my harbour, Fredskronk Harbour. Not really. But anyway, so second country of the day. We started in Sweden, Gothenburg, Frederikshavn in Denmark. Now we need to head to Norway. And there are ferries to Oslo leaving from here, but that's not where we're heading. We are heading across the country to a place called Hirtshals, and from there on with a ferry to Norway. So first of all, I need to find the train station, which should be 10 minutes that way. Train leaves in about 20 minutes. Got a bit of a hurry, so I'm gonna head over to the train station and then on to Hirtshals, and from there on to Norway. Right then, got on board the train, actually just made it, no, I had a few minutes to spare, but on board the train now towards a place called Hjørring, where I will have to change to a train bus, apparently, to get to Hirtshals. Yeah, toget kører til Hjørring. The train is for Hjørring. Going through the Danish countryside, it's actually really pretty, and sun is out, really nice weather, so I'm gonna sit back and relax a little bit, and then yeah, onto a rail replacement bus then perhaps in Hjørring,
and see what that's like. Just denna helg pågår det alltså ett banarbete på sträckan mellan Göring och Hirtshals och därför ersätts alltså delar av tågresan med buss. Annars så måste jag säga att järnvägen här är rätt vacker, om än kanske inte av det mest moderna slaget. Banan är enkelspårig och vi åker med en liten motorvagn som körs på diesel snarare än på elektricitet från trådar över spåren. Det här är förresten inte den enda trafikförändringen på denna resa. Jag nämner ju i titeln att det blir hårt väder, vilket kanske känns märkligt att tänka sig med tanke på det vackra vädret. Men Fjordline som kör färjan från Hirtshals har skickat ut ett sms där de meddelar att färjan kommer att avgå en halvtimme tidigare eftersom att de förväntar sig just hårt väder. Men detta gör att jag har lite mer bråttom än vad jag skulle haft och därför måste jag snabbt hitta rätt ersättningsbuss. Det är nämligen också en bit att gå till själva terminalen. So the train is not going any further then because of a engineering work. So engineering works on the track. So let's see if we can find that train bus, because that train replacement bus, rail replacement bus, whatever you call them. I need to get on that one in order to continue towards Hirtshals, of course. There it says tågbus. Hej, kör du till Hirtshals? Nej, det gør jeg ikke. Nej, vilken gör det tror du? Jeg mener, det er toget, du skal med. Ja, tågbus. Nej, hvor skal du hen? Hirtshals. Hirtshals, så skal Ja. du med den bus, der holder der. Den första, den gula. Jeg lander lige der. Hej, du för Hirtshals? Ja. Ja, great. Och med det så lämnar ersättningsbussen stationen i Göring. Trots chaufförens ord så är jag lite orolig. Det är ju inte helt 100% säkert att danskar och svenskar förstår varandra. Samtidigt så känns det bara fel att prata engelska i något av de skandinaviska länderna. Våra språk ska ju trots allt vara rätt lika. På jobbet i Norge så skulle jag till exempel aldrig få för mig att prata engelska. Right then, so on the rail replacement bus service towards Hirtshals, was a bit unsure that I was showed to the right bus there actually, but it checks out on the map everything, so it seems to be the right one. So we're on our way, and I mean, if it's the wrong one, I will be in a bit of a trouble because although I should have about 2 hours in Hirtshals, it's down to about 1.5 hours. If I miss it and have to wait for the next bus, which is in an hour, then I would be in trouble because, believe it or not, I got a text message from the Fjordline ferry operator, which is the next ferry operator, saying that they are anticipating some rough weather and thus want to depart half an hour early. Which is a bit weird because, I mean, it doesn't look like rough weather to me, this. It looks like a beautiful autumn, almost spring day here, but it is in the middle of autumn. So yeah, I don't know what rough weather is, but we'll see when we get there. But it seems like we're on the right bus. I'm not too worried. I think everything's going to be alright. So yeah, be there in a bit. Enligt mobilens karta så är vi alltså på rätt väg. Bussen svänger in på olika små och slingriga vägar och det börjar faktiskt kännas som att jag håller på att spela in ett bussäventyr. Om du är ny på den här kanalen så har jag vid det här laget publicerat 3 videos där jag reser med bara lokalbussar
Jag har några fler sådana resor planerade samt även resor med olika tåg. Så se till att prenumerera så att du inte missar något. Väl i Hirtshals så lyckas jag missa den hållplats som är närmast färjeterminalen och får därför kliva av vid järnvägsstationen. So, welcome to Hirtshals in northern Denmark. It is a beautiful, although quite windy day. I guess that's what they mean with some rough weather. But it's yeah, it's really nice. Anyway, so I foolishly missed to get off at the rail stop that is closest to the ferry terminal. So I got over here to the last stop of the line, which is Hirtshals station, which gives me about 3.5-4 kilometers walk towards the station, and that change of check-in time or departure time both gives me 1.5 hours here rather than 2 hours. So yes, should still be all right, no worries. So yeah, but I better be going. It is windy, but it is lovely on the other hand. So yeah, a lovely walk in the wind and the sun. Ja, på den här sidan av landet så känns faktiskt vinden. Vädret är dock soligt och det är varmt i luften. Men en koll på klockan och vägbeskrivningen gör att jag bestämmer mig för att skippa promenaden och istället boka en taxi. Jag ringer Dantaxi och får först prata med en automatisk beställningstjänst som naturligtvis inte förstår mig alls, så jag blir kopplad till en telefonist. Hej, skulle jag kunna få en taxa från järnvägsstationen i Hirtshals till Fjords färjeterminal? Could you please speak English? Får jag som svar från mannen som tar samtalet. Yeah mate, absolutely. Could I have a cab from the railway station in Hirtshals to the Fjord ferry terminal? Great, good stuff. Now take care, cheers, bye. Efter ett par minuter ringer min telefon och en inspelad röst berättar att min vagn kommer om 4 minuter. Väl i taxin så kom jag på att jag borde plockat fram min gamla Dublin-dialekt istället. Eller varför inte försöka på lite glassfichen? Well, jag kommer i alla fall fram till färjeterminalen. Många tack, tusen Camelos. Right then, at the ferry terminal and got myself checked in. Well, I had to take that taxi because it was nearing time for check-in, and I wouldn't be able to make it on foot. And even if I'd gone to the nearest train station, I mean, that one isn't exactly next door either. So, yeah. Cab, smart move I suppose. Outside my budget a little bit, but it wasn't expensive, just didn't calculate with having to take a cab. So at the ferry terminal now, at the Fjord ferry terminal here in Hirtshals, waiting for my ferry towards Kristiansand. I don't think I've said that that's where I'm heading, Kristiansand, and yeah, I just have to sit around and wait here till like 20 past 4. The ferry will leave 5 to 5. 20 past 4 prox is when a bus will pick us up, because that's how boarding will commence, by taking a bus out to the ship. Liebe Gäste, wir sind jetzt bereit zum Boarding für Kristiansand mit Verfasster. Wir bitten alle Gäste zu Bus für den Haupteingang zu gehen. Sie müssen Ihr Bordtag und Personalausweis bereithalten für die Kontrollgänge. Wir wünschen allen unseren Gästen eine angenehme Überfahrt und einen schönen Tag an Bord. Efter en stund så blir det då dags att kliva ombord på bussen som ska köra oss till den katamaran som ska ta oss över till Norge. Jag har sett bilder på den här typen av ombordstigning för fotpassagerare. Istället för att gå ombord via en gångbro så kör en buss helt enkelt in på bildäck och passagerarna får sedan gå in den vägen. Men så blir det inte denna gång. Istället kör bussen fram till en liten hissbyggnad som står ute på kajen. Därifrån får vi ta hissen upp till en landgång och via den kliva in på båten. Det känns som ett ganska märkligt koncept. Väl ombord så går jag direkt mot fören.
Den här båten är betydligt mindre än Stena Danica och främst till för att snabbt transportera folk. Därför har alla passagerare ombord sina egna numrerade sittplatser. När jag bokade min biljett fanns det bara plats kvar i första klass loungen, vilket innebär att jag, förutom att få sitta längst fram, också får fri tillgång till mat och dryck, vilket ju passar fint i och med att jag inte ätit sen frukost. Jag har ju varit rätt spydig kring det här med hårt väder. På vilket sätt kan det vara hårt? Solen strålar ju och det är knappt ett moln på himlen. Men sjögången börjar i stort sett direkt efter att vi lagt ut från hamn. Det gungar ordentligt och ibland så sköljer faktiskt vattnet över hela båten. Personalen säger åt folk att det här faktiskt är riktigt hårt och rekommenderar dem att gå till mitten av skeppet om man inte mår bra. Alright then, welcome aboard this. This is a Fjord Line high-speed ferry. It's actually even named the Fjord High Speed. And at the time of booking anyway, the only available seats were in the front in the Plus Lounge, where you get some complimentary food, beer and wines. But I might be, taking it easy on the beer and the wines because the weather is really choppy. I mean, they weren't kidding about that stormy conditions or harsh weather because, I mean, kid you not gonna lie, I've been on roller coaster less choppy than this. I mean, it is wild. We've had water spraying over the entire ship. They've handed out these sick bags in case we'll need them, or told us to like go more mid-ship if it gets too choppy for us. I'm fine so far. I mean, who wouldn't like a 2.5 hour roller coaster ride? It's amazing. But yeah, take it easy on the Carlsberg. Perhaps not eat too much, even though I'm pretty hungry, even though I had a great breakfast as you saw. But wow, shit! Oh god. Alright, it's choppy. See you in a bit. Min erfarenhet av att få tag i vegetarisk mat i Danmark är ganska dålig och dessvärre gäller detsamma för Norge. Därför blir jag glatt överraskad över att det finns grönsaksbiffar på buffén. Jag lyckas aldrig filma själva buffén, men förutom maten så finns det läsk men också några ölkranar där du kan tappa upp din egen Carlsberg. När vädret lugnat ner sig lite så vandrar jag bort mot båtens lilla taxfree-butik. Här finns det lite kuddar med norska flaggor, godis, drycker och lite kläder. Om man vill gå ut och ta luft så går det att göra det på ett litet däck i akten. Märkligt nog så ser det ut som att det faktiskt står någon fullständigt galen människa där ute i blåsten. Båten har förresten ett wifi och jag rekommenderar dig att använda det. Även om hastigheten inte är utmärkt. Det finns också ett svindyrt 3G-nät över satellit och jag rekommenderar verkligen inte att du råkar glömma att stänga av din data roaming. Att lägga upp en enda Insta-story kostade mig den fantastiska summan av 286 kronor och 25 öre. Här vill jag passa på att tacka alla er som stöttar mig på Patreon. Om du också har möjlighet och vill stötta mig med en bussbiljett så blir jag väldigt tacksam. Om du gillar den här videon så får du jättegärna trycka på tummen upp-knappen och glöm inte att prenumerera om du inte redan gjort det. Jag lovar att du inte vill missa något. Efter att sett solen gå ner genom de stora fönstren samt ätit en liten cheesecake så är det då dags att kliva i land. När vi så går i land så kommer nästa rolighet. Det ser nämligen ut som att någon har glömt att tända ljuset i landgången.
Det är faktiskt rätt läskigt att gå där i mörkret och jag förväntar mig nästan att bron helt plötsligt ska ta slut och att jag ska falla ner i mörkret. Såklart finns det ingen risk för det, men det är lätt att tänka helt galna tankar när man går i det totala mörkret. Även om jag lyckligtvis kan tända mobilens lilla ficklampa. Well, welcome then to a very windy Kristiansand in southern Norway. That means that we have done all the 3 Scandinavian countries. That is Sweden, Norway and Denmark, or Sweden, Denmark, Norway in this case. If you want to go Finland and Iceland, that would be the full Nordic, but the 3 Scandinavian countries, Sweden, Norway, Denmark, we've done that in less than 12 hours. It's just 8 o'clock in the evening now. Keeping to schedule, even though we departed earlier. They weren't lying about that rough weather. They weren't kidding at all. Because just going to move for the wind. Oh, my hair. I'm trying to tie it back, but yeah. They weren't kidding about that rough weather. I've been on roller coasters less choppy than that one. That was wild, really. Anyway, thank you for sticking with me on this journey. I hope to see you again soon on this channel. If you like the video, tap that like button, and do subscribe if you haven't already. If you haven't seen one of my bus adventures, it'll be here on the screen somewhere. Just click on that one. Thank you very much, as I said, for being with me on this journey. Hope to see you soon on another adventure on this channel. Thank you. Bye. Take care now.